Vad gör du i helgen då? Kims föräldrar åker bort, så hon ska ha en jättestor fest. Alltså, hela skolan ska dit verkligen. Nice, antar jag att man kan komma. Ja, självklart. Jag måste bara gå på toaletten, så jag kommer strax. Okej. Hej, vem sitter du och pratar med? Nej, ingen speciell. Hur är det med dig? Det är bra. Kommer du på festen? Ja, det kan man inte missa. Men det är klart, ni kommer också, eller hur? Ja, men alltså, fattar du vad du gör liksom? Ja, alltså... Eller egentligen inte, men det är ju det som är det roliga. Så... Men du känner ju knappt hälften. Ja, men det kommer ju bli askaos. Det kommer ju vara jätteroligt. Johan kommer väl? Johan kommer och jag har sett till så att hans två kompisar kommer. Men det var de jättesnygga. Ja, precis. Vi har träffat dem. De är helt underbara. Så det kommer bli så himla nice. Jag lovar er. Så det... Hej. Jag hörde att det var fest i helgen. Ja, hur måste jag? Alltså, det är inte bestämt. Vi har inte bestämt någonting än. Så, ja. Jag kan komma i alla fall. Men det är ju fullt hus redan, så jag vill inte att det kommer någon mer. Det måste du förstå. Alltså det kommer bli kaos, totalt kaos. Och jag vill inte, jag orkar inte. Hej Kim, får man komma på lördag? Ja men det är klart du får komma, det är bara att komma. Är det något speciellt du måste ha med? Nej, men typ egna snacks och sånt där, så blir det jättebra. Ja, men då ses vi på lördag. Ja, vi ses. Hejdå. Men varför får hon komma, inte jag? Alltså hon är ju min barndomsvän, så det är väl inte så svårt att fatta varför hon får komma. Förstår jag, men varför inte jag komma? Ingen liksom bjudit dig. Lina bjöd in mig. Alltså... Ja, bjöd honom? Då har du bjudit honom? Alltså... Ja, men det gjorde du ju, Lina. Du bjöd honom på min fest? Alltså, vänta. Bjöd honom utan att fråga Kim? Nej, eller Jo, eller... Det är ju hennes fest. Men alltså... Svara. Gör du någon? Alltså. Kan du bara säga? Varför? Ja, bjöd honom utan att fråga Kim. Nej, eller... Det var ju schysst. Eller... Det är ju hennes fest. Men alltså... Svara. Bjöd honom. Alltså... Kan du bara säga? Varför? Det var... För då så du bjöd honom på min fest? Alltså... Kim, egentligen, varför kan vi inte bjuda honom för? Men alltså, vi har ju pratat om det här. Om vad då? Om det här. Vad? Men du vet. Men tjejer, jag tog med till Hampus förra månaden och liksom... Det är inte riktigt vi utefrysa folk, eller vad tycker ni? Nej, det är vi inte. Nej, nej. Kim, precis. Håll inte på så här. Det är inte vi. Alltså, ja. Alltså, du får komma om du vill. Du får komma på fest. Vilken tid? Det är klockan 8. Ja, men då kommer jag. Ja. Men berätta lite mer om Johan. Ja. Han är väldigt snäll. Har ni träffats mycket eller? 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 Bjöd honom utan att fråga Kim. Nej, eller... Det är ju hennes fest. Men alltså... Svara. Gör du någon? Alltså. Kan du bara säga? Varför? Ja, nej. Alltså, Lina... Ja. Alltså, ja. Alltså, fattar jag inte. Ja eller nej, alltså. Men ja. Det är en enkel fråga. Bjöd du honom? Ja, eller ja. Men alltså...
Okej, men alltså du... om ni vill ha en fest så kan ju ni två ha det. Men jag tänker gå nu. Okej. Alltså Kevin. Ja. Förlåt, men du... Ja. Mm. Du vet hur de är, det är... Ja. Det kommer fler fester. Kom, sätt dig. Mm. Tack. Förlåt. Vad ska du göra i helgen annars då? Spela Call of Duty. Bjöd honom utan att fråga Kim. Nej, eller Jo, eller... Det är ju hennes fest. Men alltså... Svara. Bjöd honom. Alltså. Kan du bara säga? Varför? Det var liksom... Men vadå, så du har bara bjudit honom på min fest? Nej. Nej, du har inte det va? Nej, men Kim såklart har inte bjudit honom. Varför ska jag bjuda någon som honom? Jag känner knappt honom. Nej. Alltså... Kan vi stanna och gå? Ja. Vi kommer igår. Ja.